Jakob som ni är själva. Näcker i dask eller bäcken. Ni får gärna skriva om era mobiler, men ni får skriva om detta. Har vi någon nål eller synar? Vi kan fick ju köpa det. Ja, man fattar jag barn så gärna. Vi har inga pengar. Ja, säg. Men det är i alla fall något varmt att sova på. Ja. Ja, vi går och frågar in något hus om vi kan få lite mat. Ja. Jag såg några barn här. Mamma, jag tycker om du tittar på dem. Först får ni gå och hämta vatten i Daskalbäcken. Vad gör ni här? Ska vi ta vatten i Daskalbäcken? Det får ni inte. Nej, måste ha mat för att leva. Näcken finns där. Om vi får mat så dör vi. Och vi tar också risken att vi dör av näcken. Och vi tror också att det är en nöt. Det är det. Näcken är visst en myt. Om du ska vara så här får du lika gärna svälta. Thank you.
glada barnjägarna. Jag går till stationen. Jag får nästa dig. Väldigt länge sedan. Ja. Men det var inte länge sedan som jag kom och var i kör. Stod i kör av mitt hus. Mm. Vilken fler barn? Ja. Mm. Jag vet vad det är jättevarigt. Jag vet vad det finns jättevarigt. Är det så? I Västberg. Vart ligger de? Jag vet inte. Mitt hus. Mina systrar. Sätt dig! Sätt dig! Vi bryr oss inte om dina systrar, vi bryr oss bara om pengar. De är barn. Så då får ni pengar. Och ni upp dem. Visa oss. Gena. Aldrig i livet.